För andra matchen i rad så står du, Jonas, och idag blir det seger. Ja, det är riktigt skönt att ta 3 poäng. Jag tycker att vi förtjänar det idag, så att det var riktigt skönt. Retar du dig att du släpper in det i slutet? Ja, viktigast är att vi håller undan och vinner. Men det är klart att det fanns ju rätt mycket tid kvar att spela på det här, så att det är klart att man vill helst hålla nolla. Men huvudsaken är att vi höll undan och vann. Ja, ni vann idag. Vad var det ni gjorde bra? Jag tycker vi hade tålamod. Jag menar, vi hade 0-0 efter första, men vi bestämde att vi ska liksom inte få någon panik för det. Utan vi vet att kommer vi bara hålla oss till systemet så kommer det så småningom ge utdelning. Och det gjorde det i andra perioden. Och sen tycker jag att vi höll undan bra i sista ändå. Så att det var aldrig riktigt nära, så att det känns bra. Känns det som ni är på rätt väg då? Ja, det tycker jag definitivt. Jag menar, vi har haft ett par uddamålsförluster här och det är klart att det svider ganska mycket. Men så att det var väldigt skönt att studsa tillbaka och ta 3 poäng här idag. Så att det är viktigt för känslan i gruppen också. Hur har det känts för dig i inledningen? Du fick stå första matchen här mot Asplöven och så här idag mot Almtuna. Var det någon ringröst att tala om, eller hur funkar det? Ja, det är klart att det blir lite premiärnerver för mig, men det var ju första matchen i Allsvenskan här nu, tävlingsmatch. Så att det är klart att nu när man fick spela 2 matcher i rad och kunna bygga vidare på det man gjorde förra matchen och kunna ta med det in i denna matchen, det är klart att det är skönt att göra så att det kändes bra från början då. Nu är båda målvakterna igång, och hur är kampen mellan dig och Pontus? Nej, vi kamperar bra tycker jag. Jag menar, den som är bäst går ju stå, så att sen vem av oss det är, och huvudsaken är att vi vinner matcher tycker jag, så att ja. Är det så verkligen som målvakt? Är det inte så att man måste vara lite självisk och tänka att jag vill stå? Ja, det är klart man vill stå så mycket som möjligt, men samtidigt så båda målvakterna här får hjälpa laget att vinna, och det är det som är huvudsaken. Hur är Pontus med dig när du får stå matcherna? Nej, han pushar på riktigt bra. Jag menar, vi försöker pusha varandra. Jag försöker pusha han när han står och vice versa. Så att, som sagt, huvudsaken är att laget vinner matcher, så att försöker stötta med det vi kan. Ja, och då är det Oskarshamn i nästa omgång. Känns det som ni är inne i serien här nu? Ja, men det tycker jag ändå. Vi har ändå spelat 5 matcher här nu och vi vann här idag, så att det är klart att det stärker gruppen också, så att det tycker jag.